morsan, hon har ju bara mig. Ja, och Siggen. Jag måste få reka bubben. Nu lyser det. Nu slottnar det. Fan, man behöver ju en fadersgestalt. Det står så på nätet i alla fall. Vad duktig du är med grevisen. Tycker du om att vara med mamma? Titta, nu är det kaffe igen. Ta kaffevatten. Vad är det för några det här är? Knasterstrumpa. Nu är Tobias min son. Jag hoppas ju förstås att jag ska hitta en man som jag kan leva på samma sätt med. Vill jag bli som henne? Nej, tack. Nu skulle karlarna se mig. Mm. Jag saknar fan farsan, även om han var en skit. Liksom. Vi står och hånglar med någon jävla gubbe som inte är farsan. Stäng av den där. Jag tycker inte om VHS-er. Mamma! Upp igen. Åke! Åke! Jävla kärringjävel! Varför är pappa så arg? Jag har inga vänner. Jag har bara Tobias. Han är som en skänk från ovan. Nu skulle tjejerna på posten se mig. När jag bara flyger fram som en sagofe i rummet. Upp igen. Sätta! Det är bara att köpa nytt. Jo, morsan. Du och jag, Bubben.